Hej allihopa! Nu är Dogge tillbaks med en ny video. Ni såg att jag hoppade till lite nu. Det är för att jag har hicka. Nu har jag inte satt tre gånger. Först hade jag inte hicka och sen hickade jag idag. Och sen försvann den helt plötsligt av mig själv lite. Och sen kom den tillbaks och sen drack jag vatten. Och nu ut bara några minuter så har den kommit tillbaks igen. Och jag är skitirriterad nu på hickan. Kan ni kommentera till mig hur man får bort en hicka så att den aldrig kommer tillbaka? För jag säger ibland för då kommer den när jag låter så. Men jag kan inte låta bli när jag, och göra så för nu. Så jag måste ha lite tips hur hickan försvinner och kommer inte tillbaka efter man gör så typ. För när jag är trött på hickan. Kan ni kommentera om ni vet någonting? Kommentera hur man får bort hickan helt. Att den kommer försvinna på ett väldigt långt tag. Så kommentera det till mig så jag vet när jag är trött på hickan. Jag vill verkligen ha kommentar på det nu. Snälla hjälp mig. Jag vill gå med hicka för nu är jag snart, om ett tag är jag ute i en timme snart. Jag är så trött på det. Om kanske en halvtimme har jag gått med hicka i. Så här i en timme och jag är trött på det nu. Och det är en söndag när jag gör den här videon. Och jag är så trött på hicka. När ni ser en video så är det tisdag. Ja, ni sa att jag hoppar till där. Jag vill inte få slut på hickan nu. Kommentera något till mig. Så här om hur man får bort en hicka helt. Ja, ni får kommentera det. Ja, så jag vet det. Gilla, kommentera på när jag ses i nästa video. Hej då!